Aktier har minskat från 2500 kronor till 1600 kronor på tre månader. Hur stor var den genomsnittliga minskningen? Så Jag börjar med ett antagande. Antag att den månatliga förändringsfaktorn Är x. Och så tar jag 2500 då. Multiplicerat med x upphöjt till 3. Som är för att det var 3 månader. Och då får jag 1600. Så jag får x upphöjt till 3. Lika med 1600. Delat med 2500. Så x upphöjt till 3. Är lika med 1600. 25 delar, sådär. Och sedan tar jag tredje roten nu X är lika med tredje roten ur 20 16 25 delar. Så. Så slår vi det här. Jag tar tredje roten nu Tredje. Ur 16 genom 25. Och då får jag att x är Ungefär lika med 0,8618 Det här då gör jag om till en procentuell, ett procenttal. Det här är då lika med 86,18 procent. Så, så sen ska vi göra om det här då till en procentuell ökning minskning. Så 86,18 minus 100. 86,18 minus 100 Det ger då 13,82% Så den månatliga minskningen är 13,82% Och här kan vi alltid diskutera hur många värdesiffror är det lämpligt att ha? Vi kanske bara ska ta två stycken värdesiffror och göra det här till hela procent och då blir det ju 14% här så svar Minskningen per månad var 14 procent